那时的你我 Sitting in the car, listening to blunt 周边每个角落 只有你和我, 不需要多说, 笑得那么快乐, 我该说些什么 听着这一刻, it's just you and me 我们两个在一生中 何止爱, 在这光阴而来 不停辗转, 不曾停摆 面对着黑暗 Stänga för vi ska inte ha det. Å2O ska man ha. Jag vet inte. Jag läser så Å2O. Det var bra, jag filmar. Har vi klarat sig? Gud, vad mycket bra. Ja. Snart. Det är snart bra. Ja, kolla, nu. Okej, vänta. Nu är det bra. Så. Nu är det vänta. Klart. Får jag göra det här först bara? Vad händer om det inte funkar? Men det är ju fel om det inte funkar. Ja. Oj, vänta. Vi måste ju se till så att det funkar. Nu funkar det. Ja. Nu måste det väl funka. Ja, det där funkar. Ja. Vad ska vi göra med det? Alltså,
Det var. Vi ska köra för att den blev inte bra. Här är den här. Nej, det här är den som... Vart ställer vi den här? Hallå, Hilda, vi måste flytta. Vänta, Hilda, vi sa att vi kör två äppelbitar. Nej, det blir jag som tar äppelbitar. Ja, jag sa ju det. Just det. Du tar alla äppelbitar. Just det, vi måste flytta blocket. Oh my god, blocket är här bakom. Jag får inte åka på mig nu. Jag vill bli spild och natta. Bye, I'm out of here. Sluta! Det där måste vi också ta bort. Nu ska vi ta Polans mat. Kan du ta upp? För att jag kan inte. Jag har en hand. Du kan... Inte så, för då går det inte att hälla i mat. Aha, okay. Du, släppa ner den där. Ska jag hälla i? Ja. Nu är inte Polarna här, så det är nice. Eller det är inte nice att inte här, men han är ute i hagen. Och det är ju skönt att stå där. Oj. Åh gud, jag fick i munnen. Ja. Smakar jätte. Jag tror mitt skratt är helt stört. Ja, men det är. Det var ju det. Eller det var, det är. Jag ser väl växtätare.